Jakobs, en dag kvar till matchen mot Almtuna. Hur känns både kropp och själ? Jo, det känns riktigt bra. Det ska bli jätteskönt att komma igång här. Vi är sugna, absolut. Vi inleder ju serien med 3 poäng eftersom vi kom 3 i Hockeyallsvenskan också och möter Almtuna som står på 2 poäng. Hur viktig är den här matchen? Nej, men den är superviktig, absolut. Vinner de så är de ju förbi direkt. Och så varenda match är ju jätteviktig, men det var bra att vi fick med oss 3 poäng. Jag tror det kan betyda mycket. Du var med i fjol också när vi spelade slutspelserien. Hur är känslan nu kontra förra året, tycker du? Jag tycker vi har en liknande känsla och vi är på gång helt enkelt. Det känns efter 2 segrar här som var viktiga för vårt självförtroende. Har varit något speciellt som har hänt i spelet de senaste matcherna? Jag vet inte. Vi har väl stabiliserat lite mer försvarsspelet. Det är väl det som har hänt. Nu går vi in som sagt i ett kvalspel. Blir det någon annorlunda typ av hockey jämfört med seriematchen? Ja, min erfarenhet är väl att det kanske inte chansas lika mycket och man spelar med marginaler i det mesta. Det är väl det jag har som erfarenhet i alla fall. Lite mer försiktig typ av hockey menar du? Ja, men lite mer fart, lite mer så, men du tänker nog extra innan du dribblar på blå, så är det. Något som passar dig? Jag hoppas det. Vi har ju spelat mot Almtuna 4 gånger. Vet man hur man spelar nu? Har man lärt känna dem? Ja, men det tycker jag. Jag tycker vi har gjort bra matcher mot dem, men det är ett lurigt lag så vi måste se upp. Och för din egen del, du har hoppat in i kedjan med Sampa och Holm på sistone. Hur tycker du det har gått? Jo, men det funkar bra. Jag hoppar runt lite här på slutet. Jag tycker vi har sista 2 matcherna har vi spelat bra, så det känns bra inför fortsättningen. Vi spelade ju mot just Almtuna en häftig kvalmatch förra året som vi vann och som vi gärna minns tillbaka till. Är det sånt man liksom kommer ihåg nu när man ställs mot dem imorgon? Jo, men så är det ju. De som var med där, absolut. Det var ju, Sampa fick ju göra ett snyggt mål där i slutet. Så, men det är sånt. Och så gjorde du ett viktigt straffmål också. Ja, just det. Ja, det hade jag glömt. Ja, men det är bra. Ja, nej, men det är sånt vi tar med oss, absolut. Ja, bra. Jag önskar lycka till imorgon. Ja, tack så mycket.